ikväll ska jag sjunga Pearl Jams Alive. Pearl Jam som band är jag lite på turnis med. Jag beger mig in i J-Land, men det ska bli kul. Jag älskar utmaningar. Inte Whitesnake, men tuffa tag ändå. Gear goes grunge med Pearl Jam. Riktig sån brotta pås där på slutet. Ja, Jörgen? Geir, du har ju en fantastisk röst. Och framförallt när man kommer till slutet av den här låten så hör man ju verkligen vilken röst du besitter. Jag vet inte, de två sista gångerna har jag blivit lite besviken på dig. För jag tycker inte du tar rätt låtar som framhäver dig. Vilket gör att det blir en flopp idag igen. Jag är ledsen. Rösten är inget fel på, men framträdandet och låten. Jag tror faktiskt till och med att Andreas huggtänder kommer här fram efter jag har pratat här nu. Du rör omkring som en sköldpadda på scenen. Du har ju en geir-turbo som man bara älskar, det här performance. Jag saknar det. Och den här låten på något sätt, den blir alldeles för sparsam energisnål gentemot hela summa summarum, så blir det känns energisnålt på något sätt. Jag säger så här, jag skulle vilja lyfta upp dig som sångare igen. Du skulle kunna sjunga en sida ur telefonkatalogen och jag skulle applådera. Men den här låten är inte rätt för dig, så fortsätt att vara geir. Det ska jag. Där har du. Så ja, nu börjar det likna någonting.